Så jag inte inte sweepat på en video och idag kör vi en ShadowPlay video här. Jag tänkte göra en liten guide på ShadowPlay och hur man använder det och hur man får det att fungera helt Så det första ni gör är att installera, eller ni skaffar ett grafikkort eller om ni har ett med 600 serien uppåt från Nvidia. Installera drivrutinen med och så att ni väljer med ShadowPlay, det kommer med automatiskt om ni inte väljer att ta bort det. Ni måste ha ShadowPlay, eller GFORS Experience menar för det där. Så det måste ni välja med. Så när ni har det så startar ni upp det och så går ni in på inställningar här den här fliken. Så börjar ni här att ni ska lägga till en mapp där, alltså där era spel ligger i. Om ni sätter ha Steam, så letar ni upp Steam, C Program Files 86 Steam. Om ni har installerat den på C, eller om ni har installerat den på någon annan hårdisk bla bla bla. Letar upp foldern eller mappen där spelen ligger i och lägger till den här. Trycker ner den, söker automatiskt efter spel. Den, den kan jag egentligen trycka ur för den har ingen betydelse men ja, jag, jag har den så. Jag tycker det här funkar bättre eh, och har en U nu när jag väl tittar efter för jag, jag använder aldrig den där optimala inställningen då. Eh, och När ni har gjort det här ska ni trycka ”kontrollera” sen kommer ni hitta spel som stöds. Då. Vissa spel stöds inte för ShadowPlay så det, det, det är liksom så man får acceptera det men de flesta spelarna stöds så att det jag bara använder använda den då eh, Det brukar oftast funka. Eh, det är bara att trycka ”kontrollera” sen så dubbelkolla att, att det ligger här. Eh, här står det att det inte kan optimeras så det är bara för att jag inte har den funktionen nu. Eh, när det ligger där så är det egentligen klart, då är det bara att man går in här, uppe längst upp till höger. Shadow play. Så kommer den att trycka där. Då har jag valt så här, skugga och manuell inspelning, så har jag gjort. Då kan ni även skugga men även välja att ni ses, spela in automatiskt eller spela in på kommando. Jag har valt F8, det kommer vi komma till lite vilka knappar man väljer. Men ni ställer det i det läget, det kommer funka. Skuggtiden sätter ni maximalt bara. Kvalitet har jag valt anpassad och så sätter jag 1080p, det finns upp till 1440p men då får du ingen 60fps. Så då väljer jag 1080p, 60fps. Jag har valt högsta. Här beror det lite på dator men jag har vridit upp det på högsta, jag har väldigt bra dator. Har man någorlunda gamingdator så behöver man klara det här ganska högt. Det är bara att testa sig fram och se om det funkar. Eh, sen ljudet kan ni välja om ni bara vill ha i spelet, men då kommer den även ta skype-ljudet men den kommer inte ta er mikrofon. Alltså den, den kommer ta allt ljud förutom mikrofonen Sen kan ni ta funktion i spelet och mikrofon, det är om ni ska spela in en live kommentar får ni trycka i den. Annars så väljer ni av så kommer den inte spela in något ljud alls. Eh, sen kan ni välja här, då eh, där. Eh, då kommer det komma hit. Väljer ni statusindikator, eh, det gör ni varje gång innan ni spelar in, väljer ni vad ni vill ha den. Sådär bara. Här kan ni välja eh, vilka ja, kommandon ni ska ha för varje sak. Jag har allt F8 för att, spela, eller för att starta och eh, stänga av inspelning. Eh, och F9, eller det, det har jag också. Jag vet inte varför, sändning? Jaha, eh, inspelning. Ni kan även streama tror jag med det här också. Eh, om ni använder till en shield eller någonting, eller annan streaming. Eh, men eh, i alla fall så väljer jag att göra så här. att Jag har bara satt in några kommandon här. i sista minuterna. Väljer trycker jag bara på F8 för att spela in vanligt. Så trycker ni F9. När har gjort det, kan ni, mikrofonen måste ni alltid trycka alltid ha på om ni ska ha eh, livekommentarer helt enkelt. Och Här nere väljer ni vad ni ska spara det, då behöver ni bara välja platsen där. Jag la dock mina tempfiler på ett annat ställe, bara för jag tycker att det tar sån plats men det är lite sådär, det är bara jag som är nojig när det gäller plats för jag vill ha så extremt mycket plats på mina ssd som möjligt för att kunna lägga in fler spel. <kör> men, väljer ni vad ni ska spara dem här, trycker ni det är bara och så väljer ni det. Eh, sen, sen är ni egentligen good to go, det är bara att köra. Sen kan ni även trycka in tillåt inspelning av skrivbordet det kan ni också göra om ni vill spela in skrivbordet. Men det behöver inte ni. Eh, här kan ni också välja positioner på, på just varandra så ska sig den här lilla grejen som visas. Sen är egentligen bara att ha igång det här, starta upp ett spel och eh, spela in och sen när det är det klart. Så sparas det här där ni har valt det. Liksom. Eh, och sen får ni gå in bara och stänga av det så här. Nu är det avstängt. Liksom. Då, då, är det av. då, är det, då kan ni bara stänga ner GeForce Experience och, och sen kan ni göra vad ni vill. Eh, så enkelt är det egentligen, det är inte så mycket svårare än så. Eh, och eh, det är väldigt simpelt, det är väldigt bra, det går fort. Eh, jag tycker det är väldigt bra för det tar nästan ingen prestanda heller. Eh, klippna blir jättebra kvalitet. Eh, så jag hoppas att ni tittat om denna videon, ha en riktigt trevlig dag.